bed with twice the carbs and 20 times more protein. We are related in no monkeys and humans. Please? För lite drygt en vecka sedan på långfredagen så visade vi Strindberg-pjäsen Fodringsägare här i TV4. Torsten Flink stod för regi och medverkade även i sällskap av Elin Klinga och Henrik Schyffert. Var det nu någon som missade det här så kan man ta igen det genom att gå in på och se det på TV4 Anytime. Den stora frågan för Kurt Wallander och hans kollegor är om kvällens fall stannar vid mord eller om det är mycket större än så. Klockan 9 börjar filmen Wallander, täckmanteln. Här och nu, parlamentet. Parlamentet presenteras av 118-100 sökhjälp via internet, telefon och sms. ÖoB, överskottsbolaget. Alekta, förvaltare av tjänstepension. Och Bergs skog i Mörlunda, Orrefors och Västervik. When you're in the world. If I was alone on the top, I'd keep on my chin. Kostar kakorna 5 kronor? Ja. Ja, får man smaka? Ja, visst. De var ju jättegoda. Tack. Är det till skolresan, eller? Ja. Men hallå, du kan... Det är lätt att vänja sig vid att få mer. Hos Willys får du alltid mycket för pengarna. Nu har vi 885 nya varor och massor av makalösa erbjudanden. Kolla in stilen, cykel på köpet. Gjorde värsta dealen, cykel på köpet. Bara feta slanten, cykel på köpet. Kom till Elgiganten, cykel på köpet. Tung mobil från Samsung för bara en spänn. Ring för hela månadskostnaden och du får cykel på köpet. Nu fortsätter EM sitt 5-årsjubileum med massor av erbjudanden. Just nu får Töljen Georg för bara 995 kronor. Välkommen till EM. Of America. Just nu Texas Grande med guacamole. Jag tar inga piller i onödan. Ah. Lite halsbränna har ingen dött av. Vad är det nu då? Har du fått magsyran upp i matstrupen här? Sur uppstötning är bara manligt. Ah. Istället för halsbränna, Losec Mups. Receptfritt på apoteket. Född i Norden. Oslagbar på hemmaplan. Nya Nokian Hacka. Din homie där, Duncan. Är han bra på laserskrivare också? Dustin. Just. Du vet att hela ekonomin ska uppgraderas, så att jag kommer behöva 20. Ha? Nätverksklar färglaser från Samsung. 1495 på Dustin.se. Hipp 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 hurray. What a jolly jolly day. Vår service är gränslös. Ni kan lika gärna ta emot halta djur. Går det att beställa en synundersökning? Vi kan ingenting om hundar. Vått! Rätt glas. Och rätt bågar. Är det en kisse? Att byta däck är både dyrt och det tar tid. Men kolla på internet. Men de har ju bara sportkläder. De som jobbar på bythjul.com ser till att du får däcken levererade hem till dig eller till din verkstad. Ja, men vad är internet för någonting då? Ja, men du är väl en idiot också.
In the back of taxis, on top of buildings and elevators and Topp 129. Changing rooms in the rain. Nyheter varje vecka. Kiss me, kiss me, kiss me. På Gina Tricot. Parlamentet presenteras av 118-100 sökhjälp via internet, telefon och sms. ÖoB, överskottsbolaget. Alekta, förvaltare av tjänstepension. Och Bergs skog i Mörlunda, Orrefors och Västervik. Michelin-däck kan rulla mer än ett varv runt jorden. Med samma höga prestanda från första till sista kilometern. Michelin, en bättre väg framåt. Dutta in en tvätt ordentligt och så tar du långa penseldrag. Ja, så är det hen det. Har du vöre på granngården? Just nu kan du köpa en kombinerad eldstad och grill för endast 495 kronor. Välkommen till oss på Lantmännen Granngården, butiken för dig som gillar djur och natur. Hit me with your rhythm stick. Hit me slowly. Hit me quick. Kostar kakorna 5 kronor? Ja. Ja, får man smaka? Ja, visst. De var ju jättegoda. Tack. Är det till skolresan eller? Ja. Men hallå, du kan... Ha trevlig resa. Det är lätt att vänja sig vid att få mer. Hos Willys får du alltid mycket för pengarna. Nu har vi 885 nya varor och massor av makalösa erbjudanden. Fortsätter EM sitt femårsjubileum med massor av erbjudanden. Just nu, fåtöljen Georg för bara 995 kronor. Välkommen till EM. Imorgon kväll med start klockan 7:45 så visar man allsvensk fotboll i TV4 Sport. Det är Malmö FF som möter IFK Göteborg. Alla de senaste nyheterna och annan tänkbar information om allsvenskan hittar man för övrigt och kan läsa dygnet runt på fotbollskanalen.se. Missa heller inte det faktum att det är säsongspremiär för fotbollsmåndag här i TV4 imorgon kväll. Och tiden för det programmet är 20:20. Det är fortfarande söndag och så här dags så betyder det långfilm. Wallander, täckmanteln. Wallander i samarbete med hotellnätsidan hotels.com, Cartor Hazelnuts och Littells korv.